Ja, jag heter Lena Nordesjö och jag är inflyttad här i Gagnef och är nu ordförande för stiftelsen Gagnefs minnesstuga. Den här hembygdsgården som ju Ottilia Adelborg och hennes vänner skänkte till Gagnefs församling 1909. Och det är faktiskt Dalarnas första hembygdsgård i offentlig ägo. Ottilia såg ju när hon kom hit i början på 1900-talet att mycket av det här gamla som fanns här. Gagnef var ju en ganska konservativ bygd på gott och ont. Man hade kvar mycket av det gamla, sina kläder, sina gamla hus. Det blev en väldig omvälvning just vid sekelskiftet. Och hon ville bevara det här. Hon hade ju Arthur Hazelius Skansen som sin förebild. Och hon samlade in pengar tillsammans med sina vänner och de köpte in 3 byggnader och flyttade hit dem. Och sen skänkte de här damerna det som de kallade för minnesstugan till Gagnefs församling. Vi försöker ha mycket barnverksamhet här. Och vi har ju väldigt förspänt kan man säga. Därför att det finns många naturliga kopplingar hit. Vi har program till exempel Pelles och Annas nya kläder. Därför att Elsa Beskow var ju Ottilias vän och hon var här. Och när hon var här 1911 målade hon Pelles nya kläder. Då har vi en tidsresa där barnen får komma in till 1900-talets början. Och se hur man tillverkade kläder helt enkelt. Hur man kardar och spinner och väver och syr kläder till de här barnen. 3 av husen är ju möblerade, så som de stod. Det är ju parstugan som var boningshuset, det är klädstugan och det är fäbodstugan. Så de har ju föremål som har hört till de här husen. Jag är ju också en utbörling kan man säga i Gagnef, precis som Ottilia var. Och jag tror att det är vi som ser värdet i det här och som också har drivit många av de här sakerna att det här ska bevaras. Jag kan ju se fortfarande hos dem som har bott här i alla tider. De har alla de här föremålen hemma hos sig.